Tack. På Anna Kinberg Batras anförande har statsminister Stefan Löfven, Jimmy Åkesson, Gustav Fridolin och Jonas Sjöstedt begärt replik. Första repliken går då till statsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Först uppmana Anna Kinberg Batra, läs arbetslöshetssiffrorna. Ta del av att 120 000 fler människor har ett jobb att gå till. Vi tänker inte prioritera åtgärderna för åtgärdernas skull. De är till för att människor ska gå från arbetslöshet. Går man från arbetslöshet till arbete direkt så är det bättre. Det tycker jag är en bra politik. Moderaterna vill sänka A-kassan nu med motivering att det ökar incitamenten att jobba. Inget nytt under solen. Det är bara det att de har andra argument för andra grupper. Samtidigt som man vill sänka ersättningen av A-kassan för de som har bott och jobbat i Sverige så föreslår man att nyanlända ska kunna få en dubbel ersättning. Så nyanlända med full etableringsersättning ska samtidigt kunna jobba och få lön utan att det påverkar ersättningsnivån. Kan du förklara för mig hur det här går ihop? Varför ska nyanlända behandlas radikalt annorlunda än andra arbetslösa? Tack. Anna Kinberg Batra, varsågod. Tack, herr talman. Några timmar in i debatten börjar det ju synas tydligt vad Stefan Löfven ägnar sig åt. Att försöka förringa Sveriges stora samhällsproblem nu och under de närmaste åren, nämligen att vi har motsvarande 1 miljon som lever av bidrag istället för arbete. Till skillnad från dig tar jag det på allvar. Då nöjer jag mig inte med att titta på hur arbetslöshetsstatistiken ser ut för de som är bäst etablerade på arbetsmarknaden. Jag tar sikte på de som har störst problem, som inte har fått det här första jobbet, som inte har förmåga att försörja sig och stå på egna ben. Jag tycker att det är ett stort samhällsproblem och därför tycker jag att det måste lösas. Det är därför vi moderater föreslår kraftfulla åtgärder för att kunna gå från bidrag till jobb, där det måste löna sig bättre, där vi måste ställa krav på de som har bidrag, där vi måste ha bättre möjligheter att leva på första jobbet. Annars håller Sverige inte ihop. Istället för att tala om det och ta det på allvar så börjar Stefan Löfven göra det så kallade arbetarpartiet gör bäst. Prata om bidrag istället. Tack. Det är jobben som är problemet. Tack. Statsministern, varsågod. Herr talman, jag frågar igen. Varför ska nyanlända ha dubbla ersättningar och de som bor här i Sverige och arbetslösa inte ha dubbla ersättningar? Varför är det effektivt för vissa arbetslösa att få sänkt A-kassa medan andra ska ha dubbla ersättningar? Det var min fråga, det fick jag inget svar på. Så får påminna Anna Kinberg Batra om att när hon var gruppledare för Moderaterna här i riksdagen då, under 8 år så hade vi en moderatledd regering, då ökade arbetslösheten, då ökade långtidsarbetslösheten, då ökade ungdomsarbetslösheten, då ökade antal socialbidragstagare, då ökade antal utanförskapsområden. Det är det vi har svängt på nu. Och vi är långt ifrån nöjda. Men det är 120 000 fler människor som har ett jobb och det är jag glad för. Vi ska se till att alla som kan arbeta ska också arbeta. Riktningsförändringen är gjord och det gäller att hålla i den. Det är inte skattesänkningar, nedskärningar och sämre ersättningar som gör detta. Det är jobb till människor som är skillnaden. Tack. Anna Kinberg Batra. Tack, herr talman. Låt mig börja med en kort historielektion. När vi tyvärr förlorade valet 2014 var det fler utrikesfödda i Sverige än någonsin som gick till jobbet. Det är jag stolt över, men det räcker inte. Inte på långa vägar efter de senaste årens flyktingkris. Efter att vi har så många nyanlända som inte har etablerat sig i Sverige. Det är så Sverige ser ut idag. Det är där vi har risken för utanförskap för de många nyanlända som inte har kunnat etablera sig i Sverige. Då tar Stefan Löfven sikte på bidragen som han brukar. Men jag kan svara enkelt. Det bästa är att inte behöva vara beroende av bidrag utan att kunna försörja sig av eget arbete. Det är därför Sverige behöver 150 000 enkla jobb som du blundar för, som du raljerar om och som du börjar kalla något helt annat. Men som Sverige måste kunna skapa för att bryta utanförskapet. Det här är vår stora utmaning. Och den blundar du för.